Sverige leder alltså med 100-0 när debutanten Markoolio får bollen. Han snubblar, reser sig, snubblar in, passar fel, ramlar, springer ihop med svart. Nu tar han upp bollen med händerna och springer iväg. Lägger bollen bakom kortlinjen och skriker touchdown! Den mannen är ju inte klok, men det visste vi ju förut. Nu jagas han ut ur skadern av båda lagen. Oj vad han springer! Oj, oj, oj! Skal han sette denne da mot Larstein, kan rett om sin egen feil. Kan du undra hur skottarna supermärkt? Är det inget snack, det är bara fram och attack? Översiktsfint, tunnel och stick. Skarvar panik och skott mitt i prick. Nu är det runt och på läktaren. En efter en, hur pågår med frågan? Kan jag på det? Varje mål som en klickande sång. Ser de börja böna vid 100-0. Kanonen då håller för 100-0.
snubblar, reser sig, snubblar igen, passar fel, ramlar, springer ihop med svart. Nu tar han upp bollen med händerna och springer iväg. Lägger bollen bakom kortlinjen och skriker touchdown! Den mannen är ju inte klok, men det visste vi ju förut. Nu jagas han ut ur stadion av båda lagen. Oj, vad han springer! Oj, oj, oj! Oj, vad han springer!